Ärade fru talman, först en liten kommentar till det vi hörde just av fru Rees-Mogg. 1761, a citizen in the 14 colonies expressed his disgust by the word no taxation without representation. Why did he say it? He said it because the British Parliament taxed him. So you should just check your history. It's not... Okay. No, you have a checkered history. They have a checkered history, that's right. Sen tillbaka till mitt svenska tungomål. När jag kom till parlamentet för 20 år sedan för att försöka förstå den här underliga budgeten, så hade vi ett system där man ger löften och sen skapar man småningom ett underskott som vi nu i den sista budgeten för det där för perioden blir tvungna att på något sätt ta hand om. Det är huvudpunkten i den förhandling vi försöker föra med det finländska ordförandeskapet. Jag hoppas att statssekreterare Tiilikainen också förstår den invecklade det där EU-budget vi har och förstår att nu måste det lite pengar till. Men det där Tiilikainen har ju förstått det här tidigare, så man hade inte klarat sig också den här gången. Tack så mycket.